om er och god jul på er. Det är julafton. Idag är det den 24 december, vilket betyder att det är julafton. Och jag lovar, jag ska inte uppehålla er ifrån Kalle Anka eller julmaten eller familjen eller bara gemenskapen som sker idag. Utan jag ville bara titta in här och säga hej mina vänner och önskar alla en jättefin och god jul. Så lovar mig nu att ni tar hand om varandra där ute. Ät lite mer än vad du kanske borde gjort idag. Skit i kalorier och allt annat vad det nu. Ta den där extra motionen om du känner att du vill ha den. För att idag är det jul och då får man äta hur mycket man vill. Och man får vara hur glad man vill. Och man får nästan göra vad man vill. Så hörni, från mig till er. Ha en jättefin dag. God jul på er mina favoriter. I love you all. Vi ses i nästa video.